Videoansökningar är jättebra för dig som är i början av din karriär och har ett kort CV. Börja intervjun innan intervjun. Vi vill bjuda på en inspirerande dag med bland annat talkshow på scenen samt information om och hur du spelar in din perfekta videoansökan. För Malmö FF har fotboll så mycket mer än fotboll.